Han var ju den första som skickade ett e-mail, ett internetbrev, elektroniskt brev. Han kom ju att kallas för Mr. Internet därför att han hade ju makten att dela ut ett domännamn. När det begav sig, ja. Men då satt det här, man ser till och med märkena i nöt med armbågen i vass armbågar. Terminalen, jag har ju stående där inne. Och det här var liksom... Ja, sen el och grejer fram till. Så här satt jag då. Internet i Sverige började 80, början på 80-talet. Och det började ju med att Peter Löfberg och Björn Eriksson och några få människor till verkligen eldsjälar började bygga internet här i Sverige. Peter var väl den som mest byggde internet, alltså byggde med sladdar och allt sånt, medan Björn Eriksson då var den som skötte namnhanteringen, DNS. Alltså han var den som ett tag ägde .se. Och 83 var det som jag kopplade upp första gången då till en maskin, den centrala maskin som fanns i Amsterdam. På Mathematisch Center där i Amsterdam. Det var så att säga då som var första gången. Ja, det här som brukar snackas om, skickade första e-mailet och sånt där. Ja, bullshit. Jag vet inte. Men det var i alla fall mitt första. Det var så här för länge sedan att så hade vi en datacentral som hade hand om dataverksamheten för högskolan, universitetet och FOA. Så här var ju på tiden innan det fanns internet här. Och man började så sakta att bygga ihop det här så att man kunde skicka post ifrån de som hade såna här Unix-burkar till de som hade såna här digitaldatorer inom Sunet-världen. Och då kom vi väl på den lysande idén att, jo hörru du Björn, det kanske är så att det är lämpligt att du flyttar hit nu, för nu finns det faktiskt en organisation som har hand om det här med nätdrift och KTH och för högskolor och sådär i Sverige, och då skulle man ju kunna flytta hit det här, och på det sättet skulle du kunna få ägna dig åt det på heltid och vi skulle få lite mer kompetens här på stället. Jag jobbar ju då på Enea, en konsultfirma, och vi fick det i ett samarbete med Stockholms universitet, så och jag hade hand om då själva datacentralen på Enea. Satte upp en stor VAX 780. Det har ni knappt sett på bild, men det var ju liksom schabrak som täckte hela väggen här ungefär. Det här är som det såg ut i Europa då, juni 1984. Där uppe då, Enea-maskinen. Sen är det LUTH, det är Tekniska högskolan Luleå. Och sen då hur det är ihopkopplat med Holland, Tyskland, England. Om det här med domännamn, det började bli aktuellt, som man har börjat med det i USA då. Och vi fick då uppmaning att gå hem och registrera era domäner. Och de i Amsterdam, de hade alla de här procedurerna och grejerna.
var i USA då man skulle registrera där, så de hjälpte till och på så sätt då kom jag att registrera.se. Och ja, det började lite smått där med att det var 86 då. Björn sökte inte det här, utan han fick den här makten över domännamnen, de svenska domännamnen. De fick han därför att han hade börjat med, och han var den som styrde och ställde och som begrep sig på det här. Björn hade väldigt specifika krav på domännamnen. Det måste vara ett registrerat aktiebolag. Det måste ha en viss status på domännamnsinnehavaren. Han lämnade ett besked. Så här är det. Det här är tillåtet, det här är inte tillåtet. Och sen var det färdigpratat om den saken. Man kan väl säga det att Björn han administrerade ju världens absolut största distribuerade katalogsystem. Och det gjorde han ju innan han ens visste om att det var världens största katalogsystem. Varje universitet fick ju skicka in listor om vilka deras adresser var. Där är det alltså, man kan säga, typ telefonkatalog, datorpostadress som man har. Det är för varje universitet, högskola så här. Den första då, 200 sidor blev den, var 1990. Där började sen, ja, kom den sån där varje år, då blev ju mer och mer jobb då med. Och sen då fram till 1997, det var den sista som kom ut. För då blev den alltså, vet om det var, från 200 sidor upp till 948 sidor. Så att sen blev det liksom, gick inte att trycka upp. Då ska man vara tvungen att dela upp det i två och sånt där. Så att i princip var domännamnsregistret i Sverige, det var öppet 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, året om, utom en vecka då han tog semester. Och han svarade praktiskt taget alltid per vändande mejl. Var det lustigt att på den tiden, det var helt annorlunda nu då, så alla de här stora operatörerna, Tele2 och sånt där, de har meddelat att nu åker jag en vecka semester. Ja, okej. Okay. Alla visste det. Nu är Björn på semester. Och det, då var det ingen snack. Sånt skulle inte accepteras idag, att man hade stängt ner en vecka. Kinnevik startade det här som hette Swipnet då. Och där var idén att man skulle flytta över den verksamhet och expandera den verksamhet som bestod av de kommersiella kunderna. Så skulle man bedriva ett samarbete med högskolorna. Sen så hittade vi en vd som hette Olle Wallner som är en fenomenal på att få det gå ihop. Liksom, snål som bara den och så en försäljare utan dess like. Så att Olle lyckades ju med konststycket att få den här verksamheten att gå runt och göra break-even efter 3 år. Olle Wallner? Ja, men hej. Och Swipnet var nu de som hade hand om att köra den kommersiella delen av internet och Sunet drev högskolornas nät och sen hade man då lämpligtvis kopplat ihop dem där med varann. Och det var på så sätt att de här knutpunkterna skapades som vi hade för att koppla ihop de olika internetaktörerna. Skälet för att jag kom i kontakt med Björn, det var ju helt enkelt att vi satte igång på Swipnet med ett publikt IP-nät. När han hanterade bara det universitetsnät som fanns i Norden här. När Björn hade då kört det här registret i 12 år cirka, så hade man ungefär 55 000 namn som administrerades av KTH. Man var tvungen att kommersialisera och effektivisera systemet. När vi gjorde internetutredningen då,
1997 så började man fundera på hur gör man det här egentligen och hur får man det att fungera. Vi hade knutpunkter och vi hade domännamn. Vad vi gjorde var att vi skapade två stycken stiftelser för att försöka och lämna upp det här. Och då lämnades så småningom domännamnet över till I-stiftelsen och Björn lämnade ifrån sig verksamheten till den här företaget man hade startat som heter Nick.se som då registrerar domäner. Men registret blev inte överlagt förrän efter cirka 1,5 år. Och skälet för det var ju helt enkelt att Björn hade utvecklat så mycket egna programrutiner, stödrutiner. Och hade egna maskiner och egen utrustning som egentligen inte var tillgänglig för Nick.se. Så som det ser ut idag, så har ju utvecklingen varit alldeles häpnadsväckande. Runt omkring i världen så finns det idag, säger man, cirka 900 miljoner internetanvändare. Det var ju en utveckling som man inte ens kunde drömma om. Här inne sitter Björn, eller satt Björn. Det just nu så är det är väl ingen som har tagit hand om och gjort någonting. Egentligen. Faktiskt. Jag vet inte om han fortfarande har kvar. Han hade en liten tavla med allra första mejlet som skickades här. Den här tyckte jag var så oerhört gullig. Det står, you are now hooked to the MCVAX. This is just a test. Reply. We will be calling you again soon. Och lite till. Björn har ju haft en enorm betydelse verkligen för utvecklingen i Sverige. För Sverige var ju väldigt, väldigt tidiga. Jag tror han faktiskt visste eller trodde att det skulle bli ganska stort, just för han började redan ifrån början strukturera upp och göra regler för hur man får ut domännamn och allting sånt. Och det tyder ju på att han visste att det skulle bli ganska stort, eller att han trodde på det. Just att han gjorde regler redan ifrån början för att få en klar definition på hur man får dela ut domännamn och så att det skulle bli rättvist och allting sånt där. Så jag tror att han trodde att det skulle bli stort, helt klart. .se kommer alltid att vara viktig, det tror jag. För det är ju Sveriges. Det är väl egentligen det de flesta provar med först. När man söker ett svenskt företag och man inte vet riktigt vad det har för domännamn så provar man arla.se eller någonting sånt där. Du provar .se först om du vet att det är ett svenskt företag.